Det här är Östers IF, klubben som under sin storhetstid var en av landets största, men som under det senaste decenniet har kämpat varje dag för att ta sig tillbaka in i fotbollens finrum. För första gången sedan 2014 så började det pratas om allsvensk fotboll i Växjö igen. Och vi har fått den unika möjligheten att följa med klubben i de sista förberedelserna. Det här är Öster inifrån. Den här föreningen har betytt otroligt mycket för mig. Får man inte säga allt. Jag kom ju hit som 13-14-åring och har spenderat ganska många år här. 16 år totalt sett. Jag tror att det kan vara en fördel att ha upplevt detta eller gjort något liknande tidigare. Att ha spelat ett kval, vare sig det är positivt eller negativt, även om det skiljer sig rätt mycket mentalt. Alltså anspänningen att gå in i ett negativt kval är ju så mycket större på något sätt. Det finns ju så mycket mer att förlora. I ett positivt kval som kommer nu så det ska ju först och främst egentligen bara vara väldigt, väldigt roligt. Vi har spelare som inte har spelat i Allsvenskan eller som inte har spelat den här typen av matcher, och då är det ju den största matchen man hittills har spelat. Och det är klart att det gör något med den. Men jag tror att det är viktigt ändå att i det stora hela ta sig an det som en vanlig match. Även om det betyder så väldigt mycket mer. Gör man på något annat sätt så tror jag att det är lätt att det låser sig för en. Ja, men från den dagen som jag kom hit så har jag... För mig hade det alltid varit självklart att Öster ska spela i Allsvenskan. Det är så den här föreningen fungerar. Vilket jag tycker är helt rätt. Självklart ska vi spela i Allsvenskan. Och skulle vi lyckas med det efter de här två matcherna så vore det helt fantastiskt. Jag tycker framför allt att det... Att alla de som går här år efter år förtjänar det efter så många, ja, men så många år utan allsvenskt spel. Jag tycker det vore helt fantastiskt om vi kunde se till att det spelas allsvensk fotboll här. Hela den här stan är ju mer eller mindre idrott numera, känns det som. Alltså tittar man här runt omkring så är det ju hockey och innebandy och DFF som spelar i högsta ligan. Och det är klart att Öster också ska göra det. Kom igen gubbar, kom igen gubbar! Last 3 minutes, come on, get ready! Gubbar, everything clearly, attacking, defending, under the pressure, everything what we went through. Good focus in set pieces, like I told you, it's attitude. It's always attitude. Attitude of the team. Start outside. Enjoy it, have fun playing our football, and start straight away together. Till samas gubbar, kom igen. Yes, come on. I rött så har vi Öster och i blått så har vi Trelleborg. Hjärtligt välkomna. Sista omgången. Här kommer bollen, Westermark drar till stolpen! Mål, nej! Han gör inte mål där. Och här kommer mera. Det är Henry Offia, han försöker placera den och den går i mål! Okay.
I should know better. I shouldn't play that ball there, but from there, so it is what it is. But just so you know, guys. So together we look. Yeah. Listen to me. We get a good game, like you talk about. We play our football. We didn't get this 5%, this little bit more focus to put the ball over the line and get a punishment, you know, for the first mistake what we did in the game. Don't look back. The season is super happy finished. So we don't look back. Now we need to stick together and we really need to be focused in everything what we are doing at home, on the training pitch, in the preparation. Every percentage is counting. Of energy, of fatigue, of food, sleeping and everything. I told you one thing yesterday before the game. This is the last game in Super Etten for this club until we are here. And we need to make it happen. It's Thursday, Sunday, doesn't matter who we are playing, Varberg, Degerfors, I don't care, it's up to us. Go with that thinking now when you go out from the dressing room. Go eat together, come tomorrow morning here, and we go for it, boys. It's in our hands, and we don't let anyone take from us. Jag tänkte köra häckar eller någonting, ja. Så liksom. Man häckar tydligt. Ja, vi fick den där. Allting måste se professionellt ut. Ja. Det är ett av mina mål när jag kom hit. Och när jag kom hit så hade klubben den ambitionen då om att gå upp. Och tittar man på faciliteter vi har här och hur laget, hur klubben är skött och så. Så tycker jag det ska vara i allsvenska då. För de faciliteterna jag tror inte många superettan lag har det. Får hon inte stå sig i bröstet, man stannar precis i bröstet. Okej. Det är bra. Och en snabbare. Jag är född i Kongo. Min uppväxt har varit som alla barn. Typ så. Och jag förlorade min farsa ganska tidigt då. Jag kommer inte ihåg, jag var jätteliten då. Jag kom hit i slutet av 2011 då. Det var genom att min låtsas pappa då var i Kongo och träffades på något sätt med min mamma då. Och min låtsas farsa var villig som att hämta oss alla här då för att bo med min morsa då. Och tack Gud. Och det, han lyckades att göra det. Sen har vi liksom försökt att anpassa oss här då. Det har varit jättesvårt, vet, liksom. Hon försökte jobba så mycket hon kunde för att försörja oss och så. Och liksom, därifrån liksom, stod jag liksom att okej, jag kan inte bara låta min morsa jobba liksom, jag måste också göra någonting. Och vilket gjorde att jag började ta min fotboll seriöst då. Och först jag var i Sleipner, då körde vi liksom, vi var liksom unga. Som tyckte bara fotboll var roligt, det var inget. På grund av det, jag får inte vara på gymmet. För mycket bröst. Fan, Jive, vi tänkte gå till gymmet. Nej, på den tiden, då det var ju, man tyckte fotboll var roligt. Som alla andra unga tycker fotboll är roligt nu. Och sen ville jag ha en utmaning då. IFK då. Då gick jag till IFK när jag var 14. För i Kongo, jag spelade aldrig fotboll. Alltså det var, jag spelade aldrig fotboll. För att i Kongo det var ju svårt liksom. Vi har ju få planer. Man har ingen boll. Ibland vi kunde ta på sig bara lite. Och liksom göra det som en boll och spela med. Och när de äldre kom så var vi tvungna att lämna planen. Och då, jag kände inte liksom att jag hade någon plats där liksom. Och då gav jag upp liksom. Då sa jag nej, jag ska inte spela fotboll. Men sen när jag kom hit i Sverige. Första gången då gick jag och kollade på fotboll så såg jag några äldre. Och den bilden jag hade i Kongo, då hade jag detsamma. Jag tänkte liksom, de här äldre, de kommer aldrig låta mig spela liksom. De är äldre och om jag käftar emot kan de slå mig och sådär. Men sen så efter så frågade de mig, hej, vill du spela? Och på den tiden då kallade de mig Eto. För jag hade en Barca-tröja som var med Etos namn då. Och då frågade de mig, vill du spela? Och då var jag liksom, chockad och tänkte, va? De äldre låter mig spela. Och därifrån då började jag förstå liksom, ej, du har möjlighet att bli bra här liksom. Du har alla chanser i världen liksom.
Det här är från, jag tror det var från EM-kval, U19 var det. Då vi mötte, jag tror det var Estland. Och vi vann den matchen då. Ja, det är härliga bilder. Det, ja. Stolt. Det var inte lätt när jag var i Norrköping liksom. Och då försökte jag alltid göra min morsa glad liksom. Jag ville inte säga så här, men det här var skit, jag vill sluta och så. Men då jag liksom försökte bara liksom komma med leende och den lönen jag fick då försökte jag liksom hjälpa hem och liksom jag tog lite några kilo från hennes axlar och då liksom det var ju när jag var i Norrköping, när jag gick upp till A-laget och det var det, första året var ju bra, andra året var lite bättre och sen det tredje året och då tänkte jag liksom så här, ska jag fortsätta med det här eller? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Jag har bra folk runt omkring mig och de har ju liksom alltid försökt att uppmuntra mig, liksom pusha mig och liksom då gav Vito mig chansen och Jens Magnusson då, alla de gett mig chansen vilket jag är väldigt tacksam över och hade de inte gett mig den chansen, jag vet inte vad jag hade gjort nu för jag var så nära att liksom bara tänka ah, jag orkar inte med det här. Och de har varit då liksom en del av det här liksom att jag tycker fotboll är roligt igen, att jag ser mina drömmar börja bli ljus igen och ja.